Innan vi drar igång avsnittet, glöm inte att prenumerera på kanalen. Det gör du genom att klicka på den svarta knappen som du kan hitta under våra klipp när du söker efter vår kanal samt här. Då säger vi hjärtligt välkomna till V75-magasinet här på rekatochklart.com. Det är Boden som står som värd för V75 och vi satt och pratade lite innan här, Robertson, att vi har faktiskt en vanlig traditionell V75-omgång att se framåt, och vi tycker det är väldigt bra och skönt för en gångs skull. Vad känner du, Robertson? Medelsvensson vill ha en medelsvensson lördag, och det är det nu när det är en klassisk V75-omgång med svåra lopp, en halvdålig guld och lite skrällar. Ja. Precis som en höst lördag ska vara framåt helgen. Men innan vi går in på vårt magasin och våra tankar så har vi en tävling med tack vare att vi har fått 2000 prenumeranter på vår YouTube-kanal, Robertson. Så att det ska vi tacka alla där ute med att ha en tävling i V75 6 och 7. Vi har haft det innan. Man ska pricka rätt raka dagens dubbel. Vinnaren i V75 6 och vinnaren i V75 7 ska kommenteras här nedanför. Och sen ska man även ha prenumererat på kanalen för att få vara med i tävlingen. Fina priser, ni ser alltid bild här, vad som gäller. Och dagens dubbel, Robertson, det är ju ditt jättebarn, så att det är dig de utmanar, kan man säga. Ja, det är det, och lyssnar de nu klart på programmet idag så kommer de få en riktigt rolig vinnare i dagens dubbel 1, det kan jag säga. Ja, det blir spännande. Det är en cliffhanger till programmet. Japp, så jobbar vi. Ja, det är, sånt gillar vi att höra. Vi fick ta om den här tagningen för Robertson. Han satt och gjorde lite olika tecken innan här. Så att han har sökt in till scenskolan och ja, det är de här. Skolan här framöver. Så att, det kan ni också vara med och följa hans väg mot de stora scenerna i världen. Kalmas Ingmar Bergman. Jajamän. Nej, men vi säger så. Andelen är såklart öppnade på Rekat och Klart och ATG tillsammans i vanlig ordning. Nu kör vi V75. I form Magnus Ljusi i sulkin och en bike på och bra spår. Ja du, i min citat-tweet så är det väl en motiverad favorit, men ingen spik. Jag tycker bland annat väldigt roliga ändringar på ett King of Jazz. Både barfota, bike, perfekt läge, hemmaplan. Sandra har laddat för detta länge, det ska jag lova. Sen det som gör att jag inte tror jättemycket på headrun är väl att jag tror ju Maybach VF nummer 2 kör sig till spets. Och Ove Ander är väl inte den det står släpp på hjälmen där bak. Så sen kommer ju de bästa hästarna kanske. Och det är från spår 10 och 12, Wäjestens duo där, Horsey Crazy Horse och Chitchat måste också sträckas. Även kanske hans tredje häst nu, Madison, Loadmaster. Ja, du hör, livet som expert är inte svårt, det är bara att nämna alla hästar och sen säger man att man har nämnt dem. Ja, men det är väldigt öppet då, väldigt öppet. Ja. Men för att höra ranken då, tre hästar, ranken. Ranken! Då säger jag första ranken 12. Andra ranken 10. Tredje ranken 1. 12, 10, 1. Japp. Det är väldigt vanligt du... på V75, 12 och 10, det vet du. Du la ju ut orden bra. Japp. Headrun har ju... Alltså man ska ju faktiskt, jag tycker man ska ta det där med väldigt stor respekt, det med att Robert Bergs hästar numera verkar gå otroligt bra, så det är någonting man ska ha med sig. Amerikansk vagn vet vi ju att Robert Berg använder sällan, mer sällan än andra tränare, och när han väl använder det så är han nästan 100% i att pricka rätt med den amerikanska vagnen och att det ger bra effekt. Addera dessutom då Magnus har ljuset på den här hästen. Jag är väl inne. Det är ju det som du säger, att Maybach VF med OVA inte släpper om man kommer dit. Han är ju inte känd för det, vilket gör att loppet skulle kunna öppna upp sig. Men samtidigt så öppnar inte Maybach VF lika bra som han har gjort tidigare senast. Vad det beror på, det får man analysera närmare lördagen där. Men
Men i så fall öppnar ju loppet upp. Så det blir lite körning från start. Då kan vi ju, behöver vi inte sticka under stolen. Då tycker jag King of Jazz är rolig med amerikansk vagn bara fota runt om. Kommer få ett bra lopp. Sen är det ju som du nämnde 10 HC Crazy Horse och 12 Chit Chat. Men jag vill även vid en så här bred gardering inte ryka på nummer 11 The Oak LA. Vi kommer väl ihåg senast, det var Boden V75, hur den bara, visst var det då? Ja, det var det. Den bara rusade runt allihopa och vann och totalt överlägsen. Det var en jättefin prestation då. Några bra hästar emot nu, men det var det även då. Och jag tycker att The Oak LA på 7 hästar, när vi ändå tar 6, då kan vi inte ryka på The Oak LA på 7. Men nu när vi har tagit ett par hästar här, Robert, så får vi tänka på det på resten av systemet. Så inte du plockar med 7 gånger 7 gånger 7 gånger 7 här. Nej, jag tycker bara det är skönt vi är tillbaka på våra tv-system. Det var ju då vi levererade. Vi försökte leka duktiga ett tag och spika i första. Det håller inte. Nej, vi hoppar till V752 då, där vi har ett klass 2-försök. I've got Pepper med återigen Ove A. Lindqvist i vagnen. Ja, är det spetsläge här också och vad händer sen? Ja, det är väl, han gjort 3 start i ny regi nu, 3 raka segrar. De verkar ju väldigt nöjda med han. Verkar ju som de ska ladda framåt rejält och samma här. Ove A, han lär ju ladda hemmaplanen 16.40, så det får den ledningen så är det ju definitivt hästen att slå. Även här lite roliga ändringar på Sandra igen. Hon var nog nöjd när hon smekte fram startlistan på text-tvn i söndags. Med ett igen med Night Owl. Också barfota runt om och bike. Kan den hålla upp ledningen så är den intressant. Sen tyckte jag 7 Hagrid gjorde det bra sist. Det är lite långt ut nu men är ju snabb ut och lär ju få ett bra lopp. Återigen och det är ingen... svår analys, men Vejesten även här har ju en häst som duger med kluster. Har däremot gått bäst i ledningen kanske och där framme, men han räknas ju alltid Vejesten när vi är både norr och söder om Dalälven. Ja, och det jag vill skicka med här, det är ju att I've Got Pepper har gjort det jättebra som han bytte regi där och Ove Lindqvist har verkligen kört hästen med framgång på slutet. Men vi ska komma ihåg att det har varit i billigare lopp. Man har varit ute i lägre klass. Nu möter man bättre hästar och jag kan inte svara hur man kommer bli favorit eller inte, men man blir ju hårt sträckad på de här segrarna i raden och nu tycker jag att motståndet är... Det är inte sägande segrar, alltså han har vunnit, men det är ju verkligen som du säger division 5 och nu är det helt plötsligt division 2 i alla fall. Nej, så jag vill ha med. Jag tycker Petre Salmelas nummer 5, Jamie Sisu är intressant med Ulf Olsson i vagnen. Kommer kunna sitta bra på det direkt från start. Och 16.40, jag antar att I've Got Pepper kommer laddas vad det går från start och att det blir lite uppskruvat tempo. Det är ju intressanta förändringar på både 1, 2 och 3 här. Nate Owl som du sa med Sandra Eriksson där innespåret, amerikansk vagn barfota runt om. Även barfota runt om på Jensens Booth med Erik Adelsson i vagnen här. Intressant tycker jag. Jeans and Booth. Jeans and Passions, bror. Det är Kalmar utfört, vet du. Det är fint. Så det kan vara Jens med, det är Kalmar. Exakt. Ja, det är Jens. Det är Jens. Ja. Och sen så tycker jag då, Magnus har ljuset sitter upp också, återigen barfota runt om. Andenent TM då. Och kluster är intressant. Du nämnde 7 också. Ja, jag tyckte den gick okej sist från ledningen. Så den är snabb ut och kan få loppet. Den skulle kunna spetsa till och med om det är riktigt. Och då är det hästen att slå. Så den får vi verkligen inte glömma. Hagrid. Ja, men vi garderar även V752. Och skickar med att I've Got Pepper möter bättre hästar nu om man vet på slutet. Och kanske till och med kan bli översträckad på lördag här. Så vi får se på det. Just nu är man ju bara de här 23%. Vilket, ja, det är inte så mycket, men skulle man sticka upp och bli kanske en större favorit här upp mot 30-35, då tycker jag att det är en favorit i mycket stor fara sett till procenten. Vi hoppar till V753, ett kallblodsdivisionslopp, över 3 volter.
där, ja, Robertson, har du något att komma med? Ja, då får väl nästan producent Harry lägga in sådana här jinglar nu och Robertson spika. Kallblodslopp? Japp, det har inte hänt på 38 000 sändningar, men nu är det dags. Måste kolla, har du fått feber? Jo, det hade jag igår, men det har gått över idag, så jag kanske ändrar mig. Reab med köttfeber räknas inte idag. Nej, men detta, vad fasen, det vinner den här Sago. Jag har kollat upp och jag har läst, och Herrgårdens Moster, han imponerade sist på Bollnäs ju i V7. Det enda de var lite rädda för var ju att han hade häst på utsidan, att han blev för laddad för start. Nu ströks den också. Så då slapp man det. Så det är helt perfekt spår, snabb ut. Han kommer vara där framme direkt. Henrik Svensson vet hur man vinner V75. Det är inte så många av de andra i loppet som vet. Så rutinerad, bra kusk på och van att vinna på V7 med. Nej. Allt talar för 9, Sargo, och jag spikar. Annars får du ta alla hästarna, och det kan du göra på något annat system. Nej, men kul faktiskt. Japp. Att du tar ställning här, det måste jag säga. Det är roligt, för som sagt, det är ju några, det kostar ju några sträck annars. Och framförallt nu när Arkan blev struken. Det var ju den som var det roliga emot, där man kunde få ett lopp på rulle. För den var ju otroligt, den är ju otroligt speedy, den finska gästen. Men, eller är den finsk? Det står ju ändå där. Stod inte det finsk nyss? Ja, skitsamma om den är finsk. Norsk finne. Ja, jag ska inte prata om den. Sargo då har ju bra chans om den presterar som på slutet. Och jag tycker det är jätteroligt att ta ställning. Jag fortsätter inte här, för att då kan jag bara svamla bland 4, 5, 6 hästar om jag ska gardera. Så att om man garderar så skickar vi med att då plockar man en del. Så är det bara. Ja, vi scrollar vidare. Tre rätt har vi nu. Nu börjar det bli lite puls tycker jag. Du säger alltid så efter du har dratt in spiken, för att du ska lägga över lite press. Ja. Vi kollar på diamantstoet. Ja, du kan börja här, för det är inte lättlöst. Jag tycker det är jättebra chans på Olli Håleryd. Jag vet om att han inte var som bäst senast. Så nu ska den komma ut från, så nu ska den komma ut från tillägg och runda då. Ja, men vänta, lyssna färdigt nu. Nu är du för het igen här. Jag ska alltid avbryta och sådär. Nej, det gör jag ofta inte. Ja. Kolla, Olli Håleryd var inte som bäst senast. Men Ove Lindqvist har visst åtgärdat det såklart. Tränat på inför det här loppet och gått snabbjobb på bra sätt. Han tycker att allt känns fint hemma i träning. Det är allmänt barfota runt om. Precis som vid V75-segern näst senast. Och när man har sett titta i raden på de här två V75-segerna så har man varit helt överlägsen. Och på start så vet jag inte vem som skrämmer. Det kan du gärna, det är möjligtvis då Mira då, om den skulle få köra iväg. Jag vet inte vem som skrämmer på start. Och på tillägg så tycker jag att han ska slå alla de där hästarna om han liksom bara får ett någorlunda vettigt lopp. Och Ove Lindqvist vet ju vad han åker med här. Så att jag tycker det är jättebra chans för Olli Håleryd. Och innan vi bestämmer oss då så kan du bara dra din take på loppet kring hur du ser på chanserna. Så får vi ta jag var nog inne på rätt mycket sträck faktiskt, det får jag erkänna. Jag blev väldigt imponerad sist när den vann, men det var 1600 och gasa full väg. Nu är det spår 2 i volten, tillägg 2140. Ja, det är kanske bästa hästen. Jag har bara inte riktigt så där feeling för den, men jag håller med dig, det är många emot om man ska börja leta. Jag tyckte 2 lite, men sen så samtidigt, den aldrig vunnit lopp, ska den gå ut och vinna V75 då, så det är kanske fel analys. Nej, det kanske blir Olli Håleryd. Vill du ha den så får jag vika ner mig. Ja, men jag har ett förslag till nämligen i senare. Ja, men håll den så länge då. Ja, min lite roliga i detta loppet är kanske Global Daylight, bara får ta runt om nu. Spår 5 är väl inte optimalt, men jag tror den kan öppna rätt bra ändå, och inte så många på start. Jag bara känner, ja. Vi går vidare så länge.
Jag känner bara också de här strykningarna som tillkommer gynnar. Nej, det var det gynnar ju Ollie Holmgren helt klart. Ja, vi går vidare. Vi har nämnt våra olika takes eller våra olika åsikter, och så får ju folk själva avgöra som tittar på oss helt enkelt. Vi hoppar till B755 där vi har Devil's Tang mot Lindes Muscle Mania. Det är väl det första man ska ta ställning till. Men det finns några roliga i loppet. Vad säger du kring V75? Ja, det är väldigt enkelt lopp. Tar du 3 och 5 så har du rätt. Sen om man vill göra något, att man tar bort en av de två, så ska jag inte säga vilken tyvärr. Det är ju Davis Town i ledningen nu, barfota och bike igen. Så det är ju maxat. Och så är det ju Lindes Muscle Mania som jag inte tror tar sig förbi initialt, utan hamnar väl kanske i döden. Så då är det de två som gör upp om det, och det är de två bästa hästarna. Vem vinner då? Ja du, jag ska inte, det är väl lite fördel 3 får jag ändå säga. Ja, jag håller med, det är de två hästarna som sticker ut. Vill man ha ett tredje häst så tycker jag att nummer 9 Laradja Brighthout är intressant med det här utgångsläget över 1640. Visst, den får inte utnyttja sin startsnabbhet från start, men den kommer sitta bra på det. Alltså att de två andra hästarna är bättre och kommer sitta bättre till, men det kan ju öppna upp som de kör för mycket mot varandra. Och med tanke på Laradja Brighthouts speed till slut och med vad den har presterat, den har gjort det riktigt bra på borden tidigare. Så att den är väl det roliga då bakom, men ja, då får man ta ställning till om man ska betala en tredjedel av systemet för Laradja Brighthout, och det beror ju på lite hur man bygger systemet i övrigt där, men 3 och 5, du, då kanske du egentligen har satt lås och bom om man tänker på hur man ska bygga det vårt system. Jag tror men det känns så, va? Ja, men vi behöver ju också gå lite kort i och med att vi tog många sträck i början, så att vi får låsa loppet här och hoppa till B756. Där vi har en gulddivision som... Ja, som inte är en gulddivision. Ja, det sprakar inte om den här gulddivisionen. Nej, i alla fall. Det sprakar verkligen inte. Men jag tycker det är så kul att vi får se våran... Är det våran favorithäst, Axel Ruda? Axel Ruda har vi hängt med länge. Han är en av de, en i boken och blocket som är ofta uppskriven. Ja, exakt. Och han duger definitivt här också. Mm. Men det känns som att man behöver några streck ändå, va? Ja, det behöver man. Jag får nog säga att, ja, kanske långsökt, men min första häst är nästan 10 miljoner dollar ride. Är det någon som är van hårda gäng så är det ju den, och gör det bra hela tiden, lite halvfast sist. Mm. Alltså, han har jämn och bra form hela tiden. Adison och Jenny i vagnen får... Tror bara det är bra att han får liksom smyga med lite nu från bakspår, inte vara med och ladda från start. Då blir det sputten lite roligare. Jag vet Fredrik B skrev också att han brukar trivas bättre under hösten nu som kommer. Så I mean, min första häst är fast en 10 miljoner dollar rhyme. Sen förstår jag också att en på nytt född Rome Pays Off räknas. Bergesten återigen med barfota runt om nu på Global Bad. Man räknas ju såklart. Och sen vår lilla Axel Ruda som sagt. Mm. Vet inte om du tycker något mer där. Den var ju alltid bra för respect from the mind. Men det är väl inte samma längre kanske. Men jag håller med. Min lilla rhyme är intressant. Till de här, framförallt till de här procenten. Rooms Pays Off, också väldigt intressant på kupong. Jag tror det är mina två första hästar där A-rankade. Sen kom Axel Ruda, följt av Global Badman. Jag skulle kunna betala för, alltså för det här loppet vill jag betala för några hästar. Jag skulle vilja betala för nummer 2 From The Mine. Jag skulle vilja betala för 3 Senri H. Och jag skulle vilja betala för 8 Dwayne Sett också, som 3 roliga outsiders här i det här loppet. Men jag tycker ändå att vi ska gardera. Så att de vill jag betala för. Ja, men då tar vi dem. Och så hoppar vi vidare till sista här nu då. Där det kommer ytterligare ett spikförslag helt enkelt i nummer 3, Love You Shermel. Ja, jag vet inte vad du ska säga om det här loppet, men Nej, denna har jag ju varit rätt på ända sedan jag spelade han på Eskilstuna i debuten i Sverige, när han tappade något enormt och jag nästan stängde av, och sen helt plötsligt såg jag ljuset var först över linjen. Så den har imponerat sen start 1 i Sverige, men den har nog inte imponerat mer än han gjorde sist.
Alltså nej, det är ju helt galen insats sist. Man växlade upp med bike och barfota runt om och helstängt. Vilket jag tror de gömde långt in i stallet efter det loppet. Det är nog inte på det huvudlaget denna gången. Det får någon spara till elitloppet nästa gång. Ja. Nej, det blev ju väl bra. Men att han ändå stod hem då på... Ja, det är en sjuk insats han gör sist. Ska man leta något emot? Jag tycker ju att det är klar favorit och till och med en spik. Men ska man leta något emot? Det är ju just då man har... Om det har väl brunnit till lite att han har laddat upp sig för mycket då, att det är 2640 nu då, att han blir för laddad. Men nu tar de ju bort det huvudlaget, så jag tror inte det är någon risk, för det ser ut som en riktig häst. Men ska man leta motbud mot hästen, så är det väl ändå då man skulle vara för laddad över 2640. Mm. Vilket jag inte tror däremot. Men ja. Nej, men jag håller väl med. Det är ju distansen där som är det enda lilla frågetecknet. Men å andra sidan så ser det ju upplagt ut. Utgångsläget är bra. Formen är ju knappast att klaga på. Och Magnus har ljus i vagnen. Är ju dundersäker. Han vet ju exakt vad han åker. Men han satt ju både bakom hästen senast när det blev det här lite överforcerade och den här maxprestationen. Flickvännen som tränar med, så han har koll på varje dag. Frågan är vem man har mest koll på. Ja, båda. Nej, det brukar vara hästen. Ja, det brukar vara hästen. Nej, jag är in, det är toppchans här. Så någonstans på det vårat system här, så ska vi ta ställning till Love You Shermel eller Olli Håleryd. Och du var ju klart mer optimistisk till Love You Shermel, hör jag ju. Så att känslan är väl att vi landar här på detta systemet. Ja, det blir, ja, ju lite, det blir ju lite om du ska välja Messi eller Granqvist. Och det är ju... Messi känns ju bättre då. Det beror på om man ska ha straffspecialist. Granqvist missade fasen inte många straffar. Är det straff så kanske man ändå skickar fram granen ändå. Ja, du får fråga det, man inte gör det. Fråga det, man inte skickat fram granen på en straff ändå. Jag vet inte. Ja, du får välja. Nej, men vi tar Love You Shermel här för fridens skull i det här programmet, så får vi trolla på något annat sätt på något annat system. Men då går vi tillbaka här till V74. Olli Håleryd, det var du som ville gardera här då, så att vilka har vi emot då? Vilka vill du sträcka? Det var ju 5 och 7 jag ville ha. 5, 7 får du, och sen lyxar vi till det med, då tycker jag ju då att, ska bara se så att jag säger fel, vad rankade jag här efter? 14, om vi har råd med, ja, den. 14 var det, den tar vi också. Så nöjer vi oss, och så har vi lite utrymme framåt lördagen att plicka i någon liten extra lyxsträck. Vi tittar ju på systemet då, så här ser det ut. Det blir spik i kallblodsloppet, tror du, eller Robertson har fått köttelfeber, yep, för att vara ute på Harrys och Krögers i helgen. Yep. Sargo nummer 9 i V75-3, och sen så har vi i V75-7 Love You Shermel som våran andra spik på programmet. Så här ser det ut. Ni hittar som sagt systemet och andelarna på ATG tillsammans och på rekatoklart.com. Robertson, han ska gå vidare nu till dramaskolan och lära sig några, yep, nya tecken. Moves. Cut. Några andra nya moves, cut, ja. Och sen så finns det väl inget annat än att göra än att åka med här fram mot lördagen och bara ha en så här mysig höstlördag, lite som det känns som vi kommer få denna vecka. Många som kommer säkert börja fixa lite i höst, fixa lite, men glöm inte bort V75, en kopp kaffe och lite mys i soffan då också. Och gulaschsoppa. Med lite extra tabasco i, som man håller hela omgången. Ja, men då får du, ja, det blir bra. Ja, det blir bra. Inte tabasco så, utan i maten. Nej, menar jag. Ja, det är bra. Ha det bra, så är det. Lycka till!